Tjena allihop. Ska vi se, jag tänkte hjälpa brorsan här med en liten random. Det är ju en filler. Ska vi se. Där har vi vinnarna. Flyers, Blues, Canucks. 10 spots. Vi går så vanligt in i random.org. Timestamp. Scrolla ner. Och då, lycka till då. Kenneth, Rickard och Ricardo vinner. Grattis.